11.49 för en klass är den, så gör jag väl det. Vi gör det väl. Ja. Ja. X upp till 2. Parentes. X upp till 2. Och där med x. Så 3 här med x upp till 3. Multiplicerar in så har vi x upp till 4. Och där med x upp till 3. Och så multiplicerar in den. Och till den också. X upp till 3. Subtraher med x upp till 3. Den här är 0. Så har vi bara kvar x upp till 4. B. A upp till 3. A upp till negativ 2. Plus 2a. Den där. Så har vi. Vi skulle addera den ju. Som vi har gjort innan. Så a upphöjt till 3. Addera med negativ 2. Addera med a upphöjt till. Nej, 2a upphöjt till 3. Vi har adderat den. Så blir det a. Addera med 2a upphöjt till 3. Tror jag gör det fel där. Därför att a upphöjt till 3. Multiplicerar med 2a upphöjt till 2a är inte 3. Vi ska bara ändra den till 4 istället. 4. 4 där. Okej. 3 plus 1 är 4. Naturligtvis. Okej, vi tittar på C. Vad säger C? B upphöjt till 2, därmed 3. I parentes, upphöjt till 2. Och det är en kvadreringsregel som vi ska använda. Så har vi B upphöjt till 2, upphöjt till 2. Så har vi B upphöjt till 2, upphöjt till 2. Det var den. Och därmed 2 multiplicerar med det första. B upphöjt till 2, multiplicerar med det andra, 3. Sen adderar vi med 3 upphöjt till 2. Så har vi B upphöjt till 4, adderar med 6. B upphöjt till 2, adderar med 9. Det blev så. Och sen tar vi D. D där då. Vi har x plus i kvadrat i parentes, sen i parentes igen, x minus i kvadrat, sen parentes. Det här är konjugat regeln, så har vi bara det första termen, x upphöjt till 2, och sen det sista termen, minus i upphöjt till 2, och sen upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med i upphöjt till 4.